Leverantörskedjan för IT-produkter är väldigt komplex. Börjar redan i en gruva, fortsätter via hamnar, till smältverk och till fabrikerna. För oss på Atheas är det här en jätteviktig fråga och vi vill veta hur och var de här produkterna produceras. Och det är bland annat därför som vi under 2014 startade ett upprop mot konfliktmineraler. Och det är också därför som vi valde att besöka ett antal fabriker i olika delar av Asien. Vid de här besökarna i fabrikerna så fick vi träffa medarbetare, vi fick träffa ledningsgruppen, vi fick gå runt och titta i produktionsmiljön. Vi fick också besöka platser där medarbetarna sover och bor helt enkelt. Den här informationen är värdefull när vi gör våra leverantörsgranskning och IT-branschen har kommit förhållandevis långt med att arbeta med leverantörskedjan och säkra att förhållandena är goda. Men vi behöver göra mer och en viktig del är att förstå faktiskt hur komplexiteten ser ut vid tillverkning av elektroniska produkter och vad man som kund kan ställa för krav, men också hur man kan följa upp sin leverantör eller sin tillverkare. Därför kallar vi till det här eventet den 24 november som handlar just om etisk upphandling och arbetsvillkor bland annat i fabrikerna men också kring konfliktmineraler som utvinns i till exempel Kongo. Det är först när vi arbetar tillsammans med de här typen av frågor, kunder, tillverkare, vi som leverantörer som faktiskt kan åstadkomma en förändring i branschen. Och varmt välkommen den 24 november.